Ya man onu öyle. Dedim. Correction abi. Lan ya. Det är bara för att jag ska med i videon. Okej, då gör vi det. Eller? Jag kan gara. Jag har mer patcha. Give me my meat! Ett fälttåg. Vad sa du? Vi är på ett fälttåg. Ska ta ringen till Gondor. Ta ringen till Black Lake. Vad sa du? Ta ringen till Black Lake. Jag släpper den där så jag hoppas att inget ont händer. Jo. Och det är där... Sauron bor. Nej men du vet, Smeagoblin... Vet han, heter den Goblin? Nej, det är Gollum. Goblin? Men de hittar ju den i en sjö. Smeagol och dit. Har någon kolla nere? Här fanns shotgun till här. Och slugs. Inget mer. Inget kul man då. Vänta. Har någon plats för kött? För det låg en hel ammunition här nämligen. Nej, jag har inte plats för det. Har du plats för det, Filip? Vart är han? Kom till oss. Skjut inte mig! Borde dutta det. Ja, det gjorde han. Jag är rädd. Ni är inte här. Always with you, what can happen on? Vad är det, Oliver? Du är på vägen rakt ner för det första delständet. Det ni sprang till. The road to freedom. Road to Morgan Freeman. Road to Gordon Freeman. Ah. Morgan Freeman, Gordon Freeman. Wow, wow. Vad händer? Hör ni inte? Jo. Hör ni ljudet? Ja. Någon försöker snacka säkert. Ups, Lars Ohly. På väg hit. Oj. Enis. Ja. Klättrar du ner här och skydda mig då? Jo. On my way. Cause you're not the hero Gotham needs. But the one it deserves. A dark night. Whoops. Springer. Det här är lite. Nej, nu gick jag för långt. Hej, kaninen! Akta. Oh, dear son. Jävlar. I think I heard something. Nej. Vad fan? Must have been the wind. Spring innan Felix kommer. Det skjuter och så springer vi så kommer han bli dödad. Jag tar det som är närmast. Kasta en flär från nere för stegen. Jag ska kasta en rökgranat. Det är nice för har vi en helikopter och en röd rökgranat så kan vi göra ett första... Extraction. Ja. Kofanskapet, du ska dö. Kon skriker och lockar till sig alla zombies. Jag tror mer skottet lockar till sig alla zombies. Jag vet inte, men jag ska inte röra honom. Han skriker och hotar honom. Jag säger låtsas hota honom. Så han säger cowbell också. Och sen bara mmm, så alla zombies bara hmm. Han går gris. Får är det. What the fuck. Han ska fårsmisk. Känner inte sig. Känner tyvärr efter slut många. Nu blir det silence. Hör det bli? Gör han det sen? What the fuck? Jävel Felix. Vet du hur mycket jag hoppar till eller?